Hejsan, nu ska det bli en genomgång som handlar om derivatans definition. Och efter den här genomgången så kommer vi att kunna plocka fram derivator utan att ha en graf framför oss. Vi börjar med att titta på den här grafen där vi har lite saker inritade. Det ska ju handla om derivatan, alltså om tangenten i en punkt. Och här har vi en punkt P. Där den här blåa linjen är utritad och den blåa linjen utgör ju tangenten. Men för att härleda derivatans definition så utgår vi ifrån den här röda linjen som ju är en sekant. Och vi ska titta på de här punkterna, båda de här punkterna. Den första punkten här, P, som jag är ute efter, där kallar jag x-värdet för A. Sen säger jag att avståndet till nästa punkts x-värde är h. Här emellan är det h. Så den här punkten kommer att heta a plus h. Och vi bryr oss inte om de verkliga funktionsvärdena här. Utan vi har a och vi har a, förlåt, de verkliga x-värdena menar jag såklart. Vi har a och vi har a plus h. Men motsvarande funktionsvärden har vi här på y-axeln då. Då kallar vi den för f av a. Och naturligtvis den då för f av a plus h. Och eftersom k-värde per definition är delta y genom delta x så kan vi här skriva att k-värdet är övre y-värdet minus det undre, det vill säga f av a plus h minus f av a delat med delta x. Och delta x var avståndet mellan de här punkterna och det kan vi ju säga är lika med h. Så där har vi ett uttryck för den här lutningen hos den sekanten. Nu ska vi, är vi alltså ute efter tangentens lutning. Och som vi har sett i en tidigare genomgång så kan vi låta den här övre punkten sakta närma sig den nedre punkten. P1, vars derivat jag är intresserad av. För det som sker då är ju att den här sekantens lutning, eller sekanten så småningom, övergår till tangenten. Och vad innebär det här? Jo, vi hade vårat uttryck här för sekantens k-värde. Den där ska vi ha synlig. Det var det här. Det var sekantens k-värde. Om jag nu vill ha tangentens k-värde så innebär ju det att h här ska bli 0, för nu är h 0. Men jag får ju inte dela med 0, så här har vi ett gränsvärde. Vi har helt enkelt att vi måste låta h gå mot 0. Vi är ute efter den kvotens värde då h går mot 0. Och det här kallar vi för derivatans definition. Derivatans definition säger alltså att derivatans värde i en punkt där x är a är det gränsvärde som differenskvoten f av a plus h minus f av a delat med h närmar sig då h går mot 0. Och vi kan skriva det på det här kompakta skrivsättet. Då ska vi titta på hur det fungerar rent praktiskt. Vi har den här uppgiften, bestäm med hjälp av datorn. Derivatans definition f prim 5 då f av x är 2x 2 minus 3. Och derivatans definition säger det här att f prim 5 är gränsvärdet limes då h går mot 0 för f av 5 plus h minus f av 5 delat med h. Och vad jag gör här är att jag börjar med att plocka ut den här differenskvoten och bearbeta den. Och vad innebär det här? Jo, vi har f av 5 plus h och vi har den här funktionen. Så vad ska jag göra? Jag ska ta 2 gånger 5 plus h i kvadrat minus 3 i den första termen. Och fortsätter med f av 5 som blir 2 gånger 5 i kvadrat minus 3 och alltihopa delas med h. Därefter utvecklar jag den här kvadraten. Det blir ju 25 plus 10h plus h kvadrat. Och sen har vi minus 3. Och av parentesen har vi 50 minus 3, det vill säga 47. Och fortsätter multiplicera in tvåan. Jag har då det här.
Och vad kan vi göra här? Jo, jag ser att jag har 50 minus 50. Så de försvinner. Och kvar har vi 20h plus 2h2. Och här ser jag att jag kan bryta ut ett h. Och då gör jag det. Och i vanlig ordning när jag har faktoriserat kan jag förkorta bort gemensamma faktorer. Sista steget då. Nu har vi förenklat förändringskvoten. Vad ska vi göra då? Jo, vi skulle låta h gå mot 0. Och vi får alltså f'5 lika med limes då h går mot 0 för det där uttrycket. Byter vi ut h mot 0 här så inser vi att den där termen blir 0. Och gränsvärdet är alltså 20. Så här har vi bestämt att derivatans värde för x är lika med 5 för funktionen som hette 2x2 minus 3. Det värdet är 20. Och uppgiften är löst. Så, nu har vi alltså koll på derivatans definition. Så nu är det bara att öva. Tack och hej!